Tja, välkomna till den här videon. I den här videon ska jag öka clickbait er med en titel som tatuerar hela ryggen. Men det vill jag inte, för jag hatar clickbait. Visst, jag har clickbaitat själv en till två gånger. Och än idag så gör det väldigt, väldigt ont i mig att jag har gjort det. Det känns inte rätt. Bara att säga ordet clickbait gör ont. Men idag så har jag en engelsk titel på videon. Och då undrar ni, varför har du det? Jo, eftersom ibland så låter vissa grejer väldigt, väldigt löjligt på svenska. Och då väljer jag hellre att ha en engelsk titel, eftersom det låter bättre. Och det känns bättre att skriva det på engelska. Och det är därför. Det är rätt simpelt. Och ibland så låter det bättre på svenska, och då har jag en svensk titel. Det är inte svårare än så. Men i alla fall, jag hoppas ni kommer att gilla den här videon. Så lutar jag tillbaka, och njuta av videon. Det var någon som hade kommenterat på min video att jag var vältränad för några år sedan. Och då tänkte jag bara, what? Alltså i och för sig, jag har inte tränat på några år. Men! This gun! I can kill with this gun! Just det. Men jag gör inte det. Men jag kan. It's bigger than him. High, him. High, him. High, him. It's bigger than him. High, him. High, him. High. Jag skojar bara. Nej, men det kan väl stämma att jag var lite mer vältränad för några år sedan. Men ja. Det var då. Nu är ni. All right. Jag tog på mig en jättefull tröja. Men det gör inget, för jag bryr mig inte. Eftersom det finns inget som kan bära upp det här ansiktet ändå. Så jag tänkte ta en matchande tröja. Vad letar jag efter? Skitsamma, jag är helt förvirrad nu. Skitsamma, vi ses snart. Nu står jag här utanför tatueringsstudion. Det är skitbra, tatueringsstudion. Här inne ska jag då få min tatuering. Alltså på solgrejerna. Jag har ögon på henne. Ögon? Ja, du får ju typ ta en liten bit av. Fy fan vad snygg han blev. Det är nästan värt att göra på riktigt. Det är detta på riktigt förresten. Tatueringsstudio Ultra... Ultratan heter han, eller den som gör det. Rätt bra betyg har de fått. Ja, jag tycker det var fint då. Du har en sol också. På axeln här uppe? Ja. Eller andra axeln? Ja, men den axeln där tror jag. Nej, eller välj vilken axel. Det är en sol med. All right, så där, äntligen klar. Och jag brukar inte sola solarium, men... Ja, så jag kommer nog bränna så rätt bra. 11 minuter. Ja, har allting. All right. Jag har snyggaste tatueringen i hela Sverige just nu i alla fall. Men så kan det vara när man inte solat solarium någon gång och solar i typ 11 minuter. Men jag är nöjd i alla fall. Och tyckte ni min tatuering var väldigt snygg så får ni ge den här videon en stor tumme upp. Om ni vill så får ni lämna en kommentar om ni vill att jag ska skaffa fler tatueringar någonstans. Kanske någon på armen eller magen eller halsen. Kanske det var snyggt att ha något. Bara lämna en kommentar nere för så ser vi till att fixa det kanske. Sen får ni inte glömma att prenumerera på den här kanalen för snart har vi som sagt 100 000 och det hade varit helt amazing att bli det. Om ni vill se videon när jag bygger en pumpa utan några verktyg så kan ni klicka här. Det var så nice. Klicka nu. Så kan ni kolla på min rygg med att ni klickar. Innan ni klickar. Nice. Ha det bäst så ses vi i nästa video.